sitta i allting som går att sitta i. Eller även om det inte går att sitta i, så får du sitta i det. God morgon. Och välkomna till en ny vlogg. Ja. Nej. Jag måste säga 5 gånger. Ska jag måste säga 5 gånger att jag är här? Ja. Jag är här, jag är här, jag är här, jag är här, jag är här. Var det 4 eller 5 gånger? Jag är här. Ja. Det var 5 gånger. Ja. Är du här också? God morgon och välkomna till en ny vlogg. Så här är det, att det är lördag morgon. Det är lördag idag. Får man äta gottis? Ja, om man är snäll får man äta gottis på kvällen. Mm. Vi kanske kan äta lite gottis idag. Kanske bara lite nu, kanske lite sen. Lite nu och lite sen. Mm. Ja, vi får se. Det är inte vilken lördag som helst idag, utan det är sista lördagen innan jag börjar jobba. Nu jobbar inte jag lördagar, men det är ändå liksom sista helgen som jag verkligen har ledigt. Jag har ju inte jobbat på 1,5 år. Så det känns jätteroligt att få komma tillbaka och jobba. Dock kommer jag ju försöka att vlogga så mycket jag bara kan ändå. Trots att jag jobbar. Jag kommer ju jobba heltid, men jag vill ju försöka vlogga ändå. För att det är någonting som jag verkligen tycker om. Lördag som sagt. Och jag hade tänkt att vi skulle göra lite bröd nu på morgonen. Men vi har ingen smör. Så att vi kanske ska göra lite smör först. Vad säger du, Harry? Ska du ha den bilen? Ja. Ja. Ta den då. Jag kan hjälpa dig. Jag skojar ju bara med dig. Så nu ska vi slänga ihop lite smör så att vi kan baka lite bröd. Och sen ska vi väl kanske gå ut lite. Och se på nötter. Ja. Gå ut och mysa lite i det fina vädret. Det soliga vädret. Har jag börjat sticka en ny grej. Och håller på att fixa sista med en födelsedagspresent. Mor till mormor. Nej, men jag har ju inte jobbat på 1,5 år. Och det är ju för att jag har varit hemma med barna, eller med Nils, sen han föddes och en stund innan han föddes. Och nu ska jag tillbaka till mitt gamla jobb som jag hade innan jag gick hem. Det känns jättekul, men också sorgligt. Såklart, för att det är alltså den här tiden som jag har fått när jag har varit hemma har ju varit helt underbar. Eller hur, Nils? Nej, men det har varit jättemysigt att få vara hemma med barnen. Sen har ju jag också gått med den här stressen i mig att jag inte vet att vart jag ska komma tillbaka och jobba. Eftersom att jag inte var fast anställd. Men jag har jobbat på det här stället där jag var. Där har jag varit ganska länge. Sedan 2019. Av och till liksom. Så. Ja. Nu ska jag i alla fall få komma tillbaka. Och det känns så skönt och som verkligen en lättnad i kroppen att veta att nu framöver så kommer vi inte att behöva leva på en liksom jobblön, utan
Så nu när jag ska börja jobba så känns det kul. Hittar du på? En liten. Ja, vad bra. Det känns så skönt nu när jag väl ska börja jobba, för att då kommer vi kunna börja titta mer på hus. Och så om man ska tänka liksom pengamässigt. Jag har ju liksom gått på föräldrapenning i 1,5 år i stort sett. Så att det är liksom, jag har ju inte bajsat igen. Så nu ska vi mysa hela helgen. Ska vi mysa? Ta vara på den här tiden innan jag börjar. Så vi har haft inskolning för Nils. Och självklart så blev han ju sjuk den veckan när han skulle ha inskolning. Så att han var bara där 2 dagar av 3. Sen skulle han ha inskolning veckan efter. Då blev Sebastian sjuk, som skulle ha inskolning med honom. Så jag fick hoppa in på inskolning. 2 dagar, för att den 3:e dagen så var förskolan stängd. Och jag fick till och med hämta honom 2 dagen. För att han var så ledsen. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte när jag försökte sminka mig. Du är så här sur att mamma har inte ens en spegel. Jag använde Kajas Dewy Drops i en serum foundation i färgen, jag har 20W, 20 warm. Och den här tycker jag jättemycket om. Jag är inte sån som gillar att ha mycket smink på mig, men den här är superfin. Så ska vi bara pressa ur. Det här är varför man inte ska göra allting med en hand. Duktig mamma är. Idag är sista jobbdagen för den här veckan och för min första vecka tillbaka på jobbet. Det är lite ovant, tror jag, för barnen att vara på förskolan så mycket som det har varit nu. Så att det är lite problem med sömnen och sådär. Så att ja, nu kommer Harry ner. Men jag hoppades på att han skulle sova lite längre. Och Nils vaknade vid 16:30. Och nu är klockan någonting i snäpp med klockan 6, tror jag. Så Sebastian slutar jobbet nu.
Det är det som är lite synd nu när vi båda jobbar. Att vi kommer ofta gå om varandra. För han jobbar natt nu. Slutar klockan 6. Och jag börjar jobba klockan 7. Eller klockan 8. Så idag börjar jag klockan 8. Min tanke har ju varit att jag skulle ha vloggat tidigare den här veckan. Så att jag skulle få upp den här vloggen. Och kunde börja en ny vlogg till helgen. Men det har på riktigt inte gått. Och jag vill ju visa er hur det är i vardagen. Alltså precis som det är i vardagen. Men alltså den här gången har jag inte kunnat gjort det. För att jag har inte kunnat tänka vad jag själv tänker. För att det har varit sån hög ljudnivå. Det har varit skrik och det har varit gnäll. Ända sen de kommer hem från förskolan. Tills att de går och lägger sig. Sebastian och jag har liksom inte haft speciellt mycket tid att prata eller någonting. Det känns som att den här veckan har bara gått jättefort. För att man inte hinner med någonting annat än att jobba och sen försöka få att gå ihop hemma. Ja. Men det är så det är. Jobbmässigt så tycker jag att det har liksom gått bra och jag har kommit in i det igen. Så här lockar jag mitt hår. För er som undrar. Jag har faktiskt inte använt värme på mitt hår. På nästan ett år så tror jag att jag kan räkna på en hand hur många gånger jag har använt värme. Annars så tycker jag att mitt hår blir som finast när jag lockar det så här. Nu har inte jag en riktig heatless curler, utan jag kör med ett band från en morgonrock och en liten sån här silkes bandana, eller vad de heter, som jag har rullat runt den så att det liksom ska vara ganska lätt att få ur den. Jag har liksom aldrig visat er hur det är jag gör. Eller hur det blir och ser ut. Men ja, jag får ganska lockigt hår. Och sen får man fixa det därefter. Så nu ska vi inte ta fram frukost eller någonting, utan barnen ska äta frukost på förskolan idag. Det har de gjort hela veckan. Så att de ska äta frukost på förskolan. Jag ska se till att packa ihop resten av grejerna till jobbet. Här ligger vi. Och vi är mysigt. Ja, nu minns jag mig. Alltså, vem är det? Den här mysgrabben. Du är så mysig. Vi är hemma från jobb och förskola. Och nu ligger vi i soffan och bara myser. Ja. Eller hur? Snart ska vi penna. Kan mamma få en puss då? Åh, mysigt. En snorig puss. Vi ska väl säkert beställa någon mat eller någonting snart, tror jag. Det får bli det. Lite pizza eller någonting. Det som börjar här inne. Nu är någon som ropar, så nu ska vi gå och torka lite bajsskärt. Har du bajsat färdigt?
Bra. Jag kopplar ett och ett här. Så, vad är kassan här? Där. Ja, jag tänker avsluta vloggen nu. Det blir inte bättre än så här. Klockan är 8:30. Barnen har typ somnat nyss. Nils brukar äta en flaska i vagnen. Naha, och sen somnar han direkt efter det. Nu han låg i vagnen. Pillar alltså ut gumminappen. Och får hela flaskan med välling över sig. I hela ansiktet, i ögonen och allt. Och han bara skriker. Så jag var upp och duschade av honom. Sen när jag hade duschat av honom så skulle Harry gå upp och sova. Jag gick och la mig med honom. Han inte ens knappt lägga mig i sängen innan Sebastian kommer upp med Nils igen. Och behöver hjälp. Då har Nils fått en ny flaska eftersom att vi tänkte att han har nog inte druckit någonting av den där andra flaskan. Men det hade han nog gjort för att sen fortsatte han att dricka och det blev en rejäl spya i vagnen och över hela honom. Så Sebastian och Nils fick gå in och bada igen, bägge två. Men nu verkar det som att Nils sover. Sebastian är på väg ner. Och nu ska vi sätta oss i soffan och äntligen få lite fredagsmys. Eller ja, vi har haft fredagsmys med barnen också. Men nu ska vi bara ta det lugnt. Kolla på lite bäst i test, kanske. Och jag hoppas att ni gillade den här vloggen. Trots att den blir lite hoppig och lite... som den blir. Glöm inte att prenumerera och gilla på kanalen och kommentera. Hej då!